Telemarkställningen ger dig en bredare yta mot isen så att du kan parera om det är någonting som tar emot. Kör fram ena skridskon så har du en bredare yta att stå på. Så kan du passera ett hinder lite säkrare. Passera ett hinder med dubbel stavsättning. Ta lite korta skär eller bara glid och använd stavarna för att hålla balansen. Eller ibland så ska man inte ha fart alls, utan gå lite försiktigt och använd stavarna som dina stödkäppar. Det är helt okej. Tack för att du tittar på vår teknikserie. Vi ses på isen. Hej då!